Ja, hej hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Figgen. Det här, det är Tasty Planet 2. Smask, rätt in. Vi ska smaska på mumier. 98 stycken mumier till och med. Och vi måste börja äta små druttar av papyrus. Vad är då papyrus? Jo, det är ett av de tidiga papperna som fanns. Det gjordes av någon typ av vass, har jag för mig. Som egyptierna skrev på sina hieroglyfer, deras skriftspråk. Det var inte det jag tänkte tala om idag. Först och främst tänkte jag önska er en god fortsättning. Tid på morgonen. Tjena, hejsan. Jo, tänkte önska er en trevlig fortsättning. Jag hoppas ni haft en trevlig nyår. Det hade jag i alla fall. Med mat och dryck. Och en otroligt seg nyårsdag som sig bör. Eller som sig bör, det behöver man inte ha. Men jag var lite trött. Jag var väl hemma typ klockan 6 på morgonen. Och då är man så gammal som mig. Då blir man seg. Det märks att man är inte 31 längre, va? Men det jag tänkte faktiskt tala mest om idag, det är jag såg ett intressant klipp på YouTube. Jag är inte bara YouTube-kreatör, det vill säga att jag gör videos. Jag gör även så att jag kollar på mycket videos för att hänga med vad som händer på YouTube och även kolla för nöjes skull och så vidare. Då var det en kanal som heter Game Theorists. De har gjort lite klipp om det här. Det var ju ett tag väldigt så här: YouTube is broken! Kan jag få... Där hade vi inte rätt. Smask här och lite papyrus också. Så, nu kan vi börja smaska mumier. Nej, men att YouTube är trasigt. Och de hade väldigt bra argument att det är inte YouTube som är trasigt, utan det är faktiskt vi tittare som är trasiga. Men Figge, vad menar du nu? Menar du att vi tittare är dåliga? Ja, det menar jag faktiskt. Inklusive mig själv. Det handlar mycket om det här med clickbait och varför clickbait fungerar. Så jag ska försöka komma ihåg och länka den videon i beskrivningen. Den är på engelska, ganska lång, typ 20 minuter. Så har man tid så tycker jag man ska se på den. Men det handlar i alla fall varför vi människor då klickar på clickbaits och hur det fungerar då. Väldigt intressant tycker jag. Det är mycket psykologi så här bakom varför vi gör som vi gör. Och det handlar mycket om att... i och med att vi klickar på clickbait så säger YouTube så här att, ja men, då måste ju den här videon vara populär. Då rekommenderar jag videon till andra tittare liksom. Då blir de videorna ännu mer populära och då klickar ännu fler människor och så vidare och så vidare. Så att mycket handlar ju om också vad man har för prenumeranter. Skulle jag sluta göra gaming till exempel, då tror jag skulle tappa, inte alla prenumeranter, men jag skulle tappa en del ändå. För att, hej hästen. För att jag antar att ni som tittar på min kanal, ni vill se gaming. Jag antar det. Självklart lägger jag upp lite annat ibland också, men det är gaming som är fokus liksom. Och då förväntar man sig gaming när man går in på min kanal. PewDiePie till exempel lägger nästan inte upp någon gaming längre. Och alla då som vill se gaming, de tänker så här, ja men det är inte gaming, då vill jag inte se mer. Så därför har han tappat mycket tittare. Vad är den här Game Theories teori i alla fall? Men då också att clickbaiten tar över. Och ju mer som klickar på clickbait, ju mer klickar på clickbait. Och mindre, vad ska man säga, kvalitetsvideos eller vad man ska kalla dem. Blir uppmärksammade av YouTube då. Så det är liksom en kombination av att... YouTube är som det är, men även då att våra tittarmönster är som de är. Så det är liksom en kombination av alltihopa. Slutar vi klicka på clickbait så kommer clickbait försvinna mer och mer. Så det är egentligen upp till oss tittare att bestämma vad vi tycker YouTube ska vara. Och även då vi som skapar videos, självklart att vi inte gör clickbait skit. Och jag har ju snackat mycket om det här med visningar och grejer. Och jag menar, jag har ju förklarat tidigare att som det är idag, så jag kan ju leva på det jag gör och är så otroligt tacksam för det.
Men det är inte så heller så här att jag har lust att lägga ner vissa serier då. Det känns som jag som en skiva som hakar upp sig ibland alltså. På grund av att det blir samma ämnen varje gång. Men jag hoppas ni tycker det är intressant ändå. Tycker ni det så får ni jättegärna lämna en kommentar. Men då, helt enkelt. Slutar vi klicka på clickbaits. Clickbaits kommer att försvinna. Det är som, vad heter det, prankkanaler. Folk tröttnade på pranks med att de insåg att de var falska, alltså fake. De var uppgjorda pranksen. Vilket de oftast är. Och är det riktigt, vad ska man säga, bra pranks så generellt så verkar de vara uppgjorda. Pranks börjar försvinna mer och mer. Och istället så är det annan typ av content då, som det heter, det vill säga innehåll, som dyker upp. Varför vill jag se? Det här var jättetrattig bana. Dessutom, ja. Förut var det en time limit så att man hade lite tidspress. Men nu verkar det som att man bara ska vara så snabb som möjligt i spelet då. Men det är därför jag tänker att just nu så är det ju dramakanaler som är, vad ska man säga, stort. Anledningen till att det är stort också, det har med hur också YouTube fungerar. Dels har vi det här med clickbait-grejer. Men också att om du skriver en massa populära sökgrejer i titeln, så kommer ju YouTube tro, för de kan ju inte veta egentligen vad videon handlar om. Men då kommer YouTube tro liksom att ja, men det här handlar om PewDiePie, om vi skriver så här, ja men PewDiePie mår dåligt, gör jag en video om. Och så står det i titeln. Då kommer ju då YouTube ändå tro att videon har någonting med PewDiePie att göra, så folk som söker på PewDiePie kommer då tro att videon handlar om PewDiePie. Hörru kissemissa, nu tänkte jag ta lite kaffe här, så sluta jaga mig. Tycker ni om mina videos så får ni jättegärna ta och tumma upp den. Det är 2017 nu. Och jag sa ju då för en Tasty Planet video sen att ja, men jag ska byta kanalnamn och så vidare. Det har jag gjort nu. Så nu står det bara Figgen. Kanalen heter ju egentligen Dual Digamen Extra fortfarande. Men att det har ju förändrats lite grafiskt och sådär. Det är egentligen inga stora grejer. Men det är mest bara så att både tittare och företag inte ska tro att jag är Dual Digamen. Och jag tror vi alla tjänar på det i längden liksom. För det blir nästan lite clickbait. Så här, jag tänker ju väldigt mycket på YouTube och mitt YouTubeande. Alltså YouTube är ju i princip mitt liv. Så då blir det så att man reflekterar mycket över tittarbeteenden och även liksom... Jag vill ju vara ärlig och transparent och inte ljuga för mina tittare. Vem jag är, vad jag gör och så vidare. Det är därför jag inte clickbaitar. Hoppas jag inte gör det i alla fall. Och... det är även därför då jag bytte namn, så att folk som söker på mig, Figgen, ska hitta mig enklare. Så att folk inte tror att de kommer in på en Dual Digaming-video och sen så visar det sig att det är jag som sitter och trattar loss. Och så blir man lite besviken. Men det kanske man borde göra, jag vet inte. Alltså skulle jag vilja bli större så eller större blir jag ju hela tiden. Men hade jag blivit ännu större så genom att göra så skulle jag ju kunna göra det. Men, nog om clickbaiterier. Vad händer annars då? Ja, det är inte så långt kvar tills Donald Trump sitter som president i USA. Får vi se hur den historien går. Nom. Oj, jävlar. Hej. Och dom. Nu jävlar äter vi byggnader där. Bam. Jag ska ju börja försöka svara på kommentarer lite mer. Satt faktiskt i morse och svarade på en hop i ungefär en timma. Tänkte väl försöka köra en timma om dagen i alla fall. Vissa kommentarer handlade just om, det var gamla Tasty Planet-videos. Där folk påstår saker och då får jag gå in och rätta, känner jag. För att jag tycker det här med... Det är bra om man har rätt information. Det var lite bland om Megalodon, att det skulle vara mycket större än en blåval. Att Megalodon fortfarande finns. Att det finns en dinosaurie som är större än en blåval. Men då ska ni komma ihåg att en blåval blir över 150 ton, har man hittat liksom. Och det var någon som sa, vad hette den? Titanosaurus nämndes i kommentarerna. Och den vägde typ
max 20 ton. Och det är även inte helt klart om det är en egen art eller om det är liksom en stor växtätare av någon annan typ av art. Är man osäker så kan man oftast kolla på Wikipedia, som generellt men inte alltid är korrekt liksom. Så det kan vara bra. Oj. Här är någon som har stökat till, känns det som. Det är jädrar vad kosse det. Det där är någon speciell kosse, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det stod där nere förut vad den hette. App. Så. Det här blev lite hårigt. Alltså gud vad jobbig bana. Aj. Sen kommer det slaskas till ordentligt sen så fort vi är lite stora så vi kan äta upp de där. Det börjar på W i alla fall. Jag undrar om det är någon typ av afrikansk vattenbuffel. Ja. Så är det med det. Händer det något annat på kanalen? Jo, jag kommer ju släppa en mina topp 10 bästa videos under 2016. Är ni intresserade av sånt? Så hojta till, för att jag tycker det är väldigt intressant. Ett tag så försökte jag göra topp 10 videos varje månad. Det kanske blev lite tjatigt. Men det kan ju vara så här att man missar någonting i prenumerationsflödet och tänker att ja, men jag vill ha reda på vad som var populärt. Så vill ni att jag gör någon typ av sån summering i början av varje månad, att ja, men januari 2017 topp 10 videos liksom, så ni får spellistor till det. Ni kan se det absolut populäraste på min kanal. Ja, skriv i kommentarerna. Jag läser ju som sagt alla kommentarer, men har varit väldigt dålig på att svara på dem. Och det ska jag bli bättre på. Och som YouTuber så handlar det om, tycker jag, hela tiden att försöka bli bättre ändå som... Ja, men alltså, det, vad ska man säga? Det är ju en tjänst jag har. Ni betalar inte för tjänsten, men ni betalar ju mer tid, så att säga. Att ni ser en liten reklamsnutt och så får jag pengar och så kan jag göra det jag vill. Och ni gillar det förhoppningsvis. Så att det blir ändå en form av tjänst. YouTube är en tjänst och på den tjänsten finns andra tjänster och tjänsterna är då kanalerna. Alltså det här var jättejobbigt. Så. Alltså jag gillar inte att jag behöver smyga här bakom de här. Det är ju inte en heller, utan de är väldigt många. Jag blir större så jag kan börja äta upp dem istället. Jag tappar ju lite varje gång jag stöter in i en kossa också. Nej, men jag lyssnar ju ofta på er som tittar, även om det kanske inte alltid märks. Och det är ju så här att det är inte heller alla som kommenterar. Vissa sitter ju bara och tittar och känner att ja, men jag inte och pallar kommentera liksom. Jag har annat för mig. Aj. Så att men ni som kommenterar, er försöker jag lyssna på så mycket det går. Och även om det är tips kring spel och så här, så försöker jag ha det i bakhuvudet. Här var det jättemycket. Ah, nu du! Vatsui. Ja, jag tror det är någon typ av afrikansk buffel av något slag. Tack, äntligen. Gud vad gott. Nom. Tack så mycket. Börjar väl snart bli dags att lämna Egypten. Så ska vi till Romariket, ser det ut som. Horses. Stackars fölen. Smask. Sådär. Vad händer mer då? Jag kommer spela mer Astroneer, så jag ska försöka tuta igång Kerbal Space Program. Om jag inte redan har gjort det. Det kan jag också säga så här, ibland så spelar jag en videorna i förtid. Och det är för att liksom jag ska kunna hinna med annat. GTA-videorna jag släpper till exempel, det är ju oftast gamla inspelningar så. Men det är många som skriver så här: den här videon är redan upplagd. Nej, videon är ju inte redan upplagd, utan det är ju min vy som inte är upplagd sedan tidigare. Men det kan vara någon annan som har lagt upp just den vyn. Där försöker jag klippa ner och bara ta med det bästa som händer i racen, som det oftast är. Det tar lite tid. Så att därför gör jag så att ibland, vissa dagar kanske spelar in 4-5 avsnitt bara för att kunna ha tid att lägga ner på annat. Det är ju annat som YouTuber måste hålla koll på. Alltså jag har ju en mailbox
Och det är då dualdigamextra@gmail.com som jag ska försöka börja svara på mer. Det är Facebook, det är Instagram, det är Twitter, Snapchat, även om jag inte är så jätteaktiv där. Så att jag menar, det finns ju massa annat att göra än bara göra videos. Så det är liksom en video, att göra en video är ju, ta för mig kanske, om vi tar den här, nu är uppe i 15 minuter 17 sekunder. Om man räknar bort intro och så vidare. Så det tar kanske en 20 minuter att göra själva videon. Sen gör jag så att jag spelar också in med ett program som heter Mirrorless Action. Och där kan man välja så att jag lägger spelljudet på ett ljudspår och sen lägger, vad heter det, mic-ljudet på också ett eget ljudspår. Så det är två ljudspår. Och då måste jag ta ut ljudspåren först. Och det kan ta, alltså det verkar vara lite olika beroende på spel. Det kan också ta 20 minuter. Och sen så ska man lägga in det i Adobe Premiere som jag använder för att klippa och lägga in intro och så. Det kanske tar 5 minuter bara lägga in det så. Men sen ska man exportera klippet också så att man bygger ihop alla ljudspår och eventuell musik och så vidare. När jag spelar det här spelet till exempel, då har jag jättehögt ljud på. Men det märker inte ni för att jag sänker ljudet lite i spelljudet i Premiere. Så att det inte ska vara för högt. Och så att jag, alltså mic-ljudet blir för lågt. Men exporten tar ungefär, är det en 20 minuters video så tar den ungefär 20 minuter att exportera. Kom då, nej, ditt lilla trattskaft. Det var exporten, ja. Sen ska den laddas upp. Nu har jag snabbt internet så det kanske tar 5 minuter att ladda upp eller något sånt där. En 20 minuters video. Men det tar kanske en 20 minuter för att YouTube ska processera videon. Sen ska jag också, när den har processats, det vill säga YouTube har gjort sin magi på videon. Då ska jag ju leda upp en tumnagel som förhoppningsvis ser lite rolig ut. Så att ni tycker att det här verkar intressant. Och sen när jag gjort det, då ska jag skriva titel. Jag ska skriva nyckelord. Så att söker man på Tasty Planet, då vill jag ju att man ska hitta min video. Jag skriver oftast en liten beskrivning. Vad handlar avsnittet om? Så att när man klickar, eller innan man klickar, så ska man veta att det här är Tasty Planet. Och idag talar Figgen om YouTube. Helt enkelt. Så att en video tar ju en timme 20 minuter ungefär. Så att det blir ju då per dag så är det ju 2 timmar 40 minuter i bara videotid. Men sen som sagt så är det sociala medier och jag talar med företag till exempel. Eller jag talar med YouTube-kollegor. Sen har jag också Figwhip tillsammans med Chris Whippet. Och det tar ju också då lite tid. Så att då brukar vi spela in, och det tar ju då lika lång tid, alltså jag spelar in 3 avsnitt om dagen kan man säga, eller jag lägger upp det. Så att det blir ju lite tid på det, och sen då som sagt, jag ska försöka svara på mejl och kommentarer och så. Och sen är nästan dagen slut, och så vill man kanske ta chilla lite och se på en tv-serie eller så. Så att sen till exempel, om jag ska åka bort någonstans, då måste jag ju förinspela kanske en hel vecka framåt. För att annars kommer inte jag hinna och ni får inte några videos. Så jag vill ju att ni ska ha videos minst 2 per dag. Jag vet inte ens vart jag började nu. Jag sitter och talar i en cirkel, känns det som ibland. Men jag menar du inte talar om en cirkel? Ja, jag talar om någonting och ska jag återkomma till samma ämne. Vad säger man? Vi ska köra klart den här banan sen. Kissekatten, hej hej. Mjau, du låter så ledsen när du blir uppäten, stackars liten. Vad kommer hända mer under 2017? Jag kommer vara på lite platser runt om i Sverige och träffa er. Vilka platser det är, det kommer jag berätta när jag vet. Förhoppningsvis har jag lite andra spännande projekt på gång. Jag ska göra om min webbshop. Så att det kan bli lite trevliga muggar och tröjor och grejer. I och med att jag inte är Dual Digame Extra längre. Eller jag är ju Dual Digame Extra, men det är inte det som syns utåt. Så tänkte jag att då behöver den uppdateras och göras lite snygga grejer till. Så det ska fixas.
Det är väl egentligen en av de större delarna av själva kanalarbetet, alltså för förnyelsen som är kvar. Sen då, vad händer mer under året? Alltså, jag har ju fått några erbjudanden om ganska roliga saker att göra. Men det är ingenting klart än, så att jag måste vänta in klartecken där och då ska jag berätta vad det är. Och självklart ska jag försöka filma det och lägga upp så ni får se. Och jag tror det blir riktigt häftigt. Sen har jag inte... Jag har ju egentligen... är det någonting jag gör väldigt lite på kanalen, så är det sponsrade inlägg. Skulle ni bli ledsna på mig om jag gjorde fler sånt? Det får ni också gärna säga till om. Alltså, det ska ju självklart vara relevant. Det är inte så att jag tänker... De flesta som tittar på mig är mellan liksom 8 till 15 år, säger vi. Då kanske inte så aktuellt att jag gör en film om pensionsfonder. Så att självklart skulle jag inte göra något sånt. Men skulle, alltså, om det skulle vara relevant för er, det vill säga att det är någonting som ni skulle kunna bry er om. Är det okej med att jag gör sponsrade videor? I övrigt så får jag hoppas att ni tyckte det här var trevligt. Så då får ni gärna tumma upp klippet. Prenumerera gärna om ni inte redan gör det. Och lämna en kommentar och svara på lite av mina frågor där. Så ses vi i nästa avsnitt. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Hej hej!